Här att vi sätter igång inspelningen och du sa att du ville kommentera något svar som du hade lämnat. Kan du börja med det då? Tack. Gällande målsägande biträdets fråga om den rättskemiska undersökningens resultat med fynd av en viss koncentration av 7-aminoflunitrazepam. Frågan var om fyndet kan motsvara ett intag av flunitrazepam 2 timmar före döden. Var rätt uppfattat. Ja. Jag vill ändra mitt svar där. Jag får säga att jag vet inte säkert. Och jag kallar då vittna och det här är ingenting som vi har försökt oss på någon bedömning av i samband med undersökningen. Jag kan inte säga om det kan motsvara det eller inte. Nej. Och då hade åklagaren också någon kompletterande fråga. Ja tack, jag hade några kompletterande frågor nu med anledning av det som har framkommit efter de frågor jag hade från början. Tänkte egentligen gå tillbaka till de här hudblödningarna på halsens vänstra sida som är benämnda 25-26. Om jag förstod det rätt där att de skulle även komma genom ett tag med tröja och en arm, så att säga, som svar på försvarets fråga. Slit i klädsel och... Ja. Vad sa du, arm? Ja, men om vi säger så här då, slit i klädsel, vems klädsel tänker du på då? Ja, det avser klädsel som målsägande har på sig. Som målsäganden har på sig? Ja. Mm. Och då i betydelsen av att man så att säga sliter runt på sig själv eller i betydelsen att det krävs annan kraft från annan person? Eller? Ja, precis. Det är den situation jag tänker med. Att man tar tag i klädseln någonstans i anslutning till halsen och sliter i den. Så att klädseln drar i huden. Okej, okay. Så handpåverkan av annan då? Men... Ja. Okej, okay, då förstod jag. Och sen då blödningen till vänster på struphuvudets baksida som är benämnt då 75. Mm. Jag tänker om man går tillbaka till så uppfattade jag att det var kunde vara så att säga ett grepp med fingrar. Mm. Kan man, är det möjligt att den där blödningen då som den är belägen till vänster på struphuvudets baksida skulle kunna uppstått genom ett tag till exempel bakifrån runt? Det är den beskrivning som jag uppfattar att försvaret ger. Det är ett så kallat kommandogrepp eller armlås. När man bakifrån med armbågsledens insida trycker mot halsen. Mm. Men om jag ställer frågan så här då. Skulle den även kunna uppstå genom ett grepp bakifrån med fingrarna så som det lydelsen är? Ja. Ja. Det finns ett tryck med så att säga eventuella fingertoppar eller? Ja. Precis. Det är ju... Ja, precis. Svaret är ja? Ja. Mm. Okej. Okay. Sen hade jag bara någon fråga. Vad krävs för att en person, en människa, ska avlida på grund av drunkning? Kan man säga någonting om tid? Ja, i allmänna... ordalag kan man ju säga att ja, för det första är ju drunkningsdöd en form av kvävning och att det behövs inte särskilt lång tid för att avlida av drunkning. Mm. Och lång tid, jag tänker alltid väl kanske relativt olika människor har nu kan just någon är det minuter. Det kan variera stort. Det finns ju också enstaka exempel på att människor har kunnat räddas tillbaka till livet efter lång tid under vatten. Mm. Men det är mer specifika omständigheter. Till exempel att vattnet är väldigt kallt och så. Men i allmänhet så kan drunkningsdöd inträffa snabbt efter att man får i sig vatten. Mm. Just det. Sen förstod jag på... När vi pratade lite grann om bakgrund och ert uppdrag så beskrev du det som att det ni har som till syfte är att bland annat utreda dödssätt.
så nämnde du fyra kategorier, om jag förstod det rätt. Ja. Olycka, självmord, sjukdom eller annans handpåverkan. Ja. Och vad är slutsatsen i det här ärendet då? Efter alla frågor med mera. Mm. Allt jämt här idag. Ja, vår bedömning är att den samlade skadebilden talar för att döden har orsakats av en annan person. Ja, tack. Då har jag inga fler frågor. Jag hade bara en förtydligande fråga också. Och det gäller då det du har skrivit på sidan 21. Först så nämns då under fyndens uppkomstsätt, och så är det tredje stycket där så pratas det om skallskadorna. Och sen kommer nästa stycke, hudskadorna har ett utseende som starkt talar för att de uppkommit till följd av trubbigt våld. Vilka hudskador av så ses där? Hänvisar du tillbaka till förra stycket eller vilka hudskador? På rak arm kan jag inte påminna mig någon hudskada som inte har ett utseende som starkt talar för att den uppkommit till följd av trubbigt våld. Hudskadan 12 som ingår i skallskadorna, definitivt trubbigt våld. Men även de följande senare, i senare stycken beskrivna hudskadorna. 43, ja, nu ska vi se. Stycket gällande hudskador på ryggen, 4314 och benen och så vidare, är allt för ospecifika för att det exakta uppkomstsättet närmare ska kunna bedömas, har jag skrivit. Och då menar jag utöver trubbigt våld. Mm-hmm. Och jag tänkte på för hudavskrapningarna som nämns där sen på bålen och ryggen. Mm. Menar du att de också, för där har du ju beskrivit ett annat skadesätt. Hudavskrapning är också en form av trubbigt våld. Trubbigt skrapande våld. Jaha, då har jag, det har jag nog inte förstått. Så det var ju bra att du förklarade det i så fall. Mm. Vi brukar benämna det trubbigt våld med skrapande inverkan. Men då uppfattar jag, när du talar om hudskadorna så är det i allmänhet här i det stycket. Ja, ja, och så blir det allt mer specifikt i styckena längre ner under rubriken. Jag förstår. Då hade jag inte någon fler fråga heller. Och en kompletterande. En kompletterande fråga, varsågod. Du har ju angivit här att det är på sidan 23 under dödsätt, att den samlade skadebilden talar dock tillsammans för att döden orsakats av annan person. Ska jag förstå det? Eller ja, hur ska jag förstå det? För de skador ni har hittat i form av våld och sånt där, de har inte varit dödliga, om jag har förstått det rätt. Nej, precis. Utan vi bedömer ju att döden har orsakats av drunkning. Ja. Så att kan man läsa det här som också att den här skadebilden talar för att de skador ni säger har orsakats av annan person, men döden är drunkning, oklart hur drunkningen har skett. Ja, så måste man ju säga att drunkning ensamt kan i det här fallet, som i de flesta fall, inte bestämmas avseende dödssätt. Därför att det går som inte att avgöra om en person hamnar i vatten genom olycka eller annans handaverkan. Annat än att det finns, som i det här fallet då, andra fynd som vi starkare kan koppla till en annan person. Ja. Ja, tack, då har inga fler frågor. Då är förhöret slut. Då ska jag bara fråga.